Hey troops, what's going on? Gen Dit Commando here and welcome to the channel. So today we're going to be reacting to the 12th episode of the Swedish Raider Soldiers, or also known as the Jägarsoldats, okay? And I can't believe we're on the 12th episode, guys. We're literally nearly finished this. There's one thing I would say about this whole series, guys, this whole reaction series. It's probably been the boost that the channel needed, all right? We've only been going on a couple of months now, and this series has literally skyrocketed the channel so far. So I want to thank each and every one of you for tuning in each and every night to these videos. I've enjoyed them so much. They've been really, really good to do. I'll actually miss doing the series, to be fair. So you guys need to get me some more content to react to. And something similar to this would be really good, I think. Drop some comments in the live chat to see which ones you want to watch too. And we can have a bit of a chin wag about it. But other than that, guys, we're going to get straight into this right after you've liked the video, you've subscribed to the channel for more content, you've pressed that little notification button so you get notified every time we go live, and you've joined the Discord. The link will be in the description. But troops, I hope you have a wonderful time with this video. I'm going to be chatting to each and every one of you as we go anywhere. And yeah, let's just get amongst it and have some fun, guys. Det är ungefär samma känsla som inför match. Nu är det prime time på något sätt. Nu är man taggad. För mig har det varit personlig utveckling. Men man måste ju komma ihåg att vi tränas ju för krig. Det är beriktat som den tuffaste utbildningen du kan göra. Excited for this one, episode 12, guys. Oh man, I'm so excited. If you don't know already, guys, I am a former Royal Marines commando, so that's why I'm reacting to these videos. If you're brand new to the channel, I am a former military personnel from the United Kingdom, so I do know quite a bit about the military, but I'm learning about the Swedish Jägarsoldats. All right, nu har rekryterna genomfört vinterutbildningen och nu ska de utbildas i respektive befattning. Det vill säga alla som ska bli kulspruteskyttar, de utbildas tillsammans. De som ska bli gruppchefer och ställföreträdande gruppchefer, de utbildas tillsammans. För att senare, när de är färdigutbildade, återgå till sina grupper. Men nu som en komplett grupp med alla kompetenser som vi vill ha på en jägargrupp. Befattningsutbildningsskedet omfattar totalt 6 veckors befattningsutbildning. De befattningar som vi utbildar under den här grundutbildningen, det är gruppchef, leder gruppen, det är ställföreträdande gruppchef, leder framförallt gruppens materiell- och återhämtningstjänst. Det är kulspruteskytt och fältarbetsman, skjuter kulspruta och upprättar minor. Det är understödsoldat, skjuter gruppens tunga vapen, så granatgevär och kulspruta 58. Det är signalist och sjukvårdare. De är ansvariga för gruppens radioutrustning och att kunna omhänderta sina skadade kamrater. Och slutligen då, förare som kan framföra de fordon vi har för att förflytta oss när vi inte framgår till fots. Vi kommer nu, det är vår befattningsutbildning. Vi går ut på att varje individ. Okay, guys, so they seem to be doing individual job training now, training them specifically for a role that they will probably do for, I'm guessing, a short career, and then moving on to a more specialist role after that. I'm not sure how it works in the Jägarsoldats, but yeah, how these recruits seem to be going is they're going to be designated into certain jobs, so one person might be a driver if that's what they want to do, and then they'll be trained within that. But this is a question I want to ask you guys who's potentially done this train. Do you get to do all of these job roles? So do you get to be trained as a section commander, as a machine gunner, as a driver, or is it just one of those jobs? Because it would be interesting to know if you actually get trained up on all of them and then just do a specific job role,
Also, do you, so these job roles, are they your choice or do you get told that's what you're going to do? Them's the questions. Drop it in the live chat, guys. I gruppen. Det är vi en grupp på 9 pass. Att alla får vara sin befattning så de blir riktigt bra på det. Så exempelvis har jag kulspruta 90. Det är en lite mindre kulspruta. Så vi minns det, så det är inom gruppen. Det är som en automatisk kamin. Bara det att den är gjord för att skjuta automat eld med. AK:n är det liksom pang, pang, pang. Denna har du lite mer kraftigt. Du hade ju vapnet så här. Ja, det är lätt att bandet fastnar någonstans då. Okay. Så det är bättre att ha bandet uppåt. Axelstödet utanför armen. Och vapnet under armen. Och då är det bara masen så här. Så vi framrycker i stridspar. Sen så upptäcker vi ett fientligt stridspar på förhand då. Två skyttar. Rakt fram 150 meter. Rakt fram. Eldgivning på mig. Mars, har vi kommer passera ett antal UBK och då hoppar ni upp på radion som har samband. Min befattningsutbildning först ut på 3 veckor signalist och det var en grundläggande utbildning i de flesta radiosystem och sen inriktat på just en radio som heter Radio 180. Det är bara i princip du som kan lösa uppgiften. Okay guys, so just one on this, I mention it every video from now on. The subtitles are auto-translated. We generally have a laugh about this in the live chat, and I can tell you now, that weapon system was not a shotgun. It was a, that weapon system that we've seen about 30 seconds ago was an LMG variant. So in the United States Marine Corps, they use a variant called the SAW. In the Royal Marines Commandos, we used to use a variant called just an LMG. You know, that's what we used to say, LMG, light machine gun, and I used that weapon system for a period of time as well, and it was really effective. I was really, really enjoyed my time using that weapon system. It was fantastic, guys. Hopefully we've got our loyal translators in the chat to be able to translate these phrases for you. If you are, thank you very much, guys. You know who you are. But smash that like button if you like this video so far, troops. In a group. Det ska ju vara små grupper som löser uppgifter avskurt från andra. Rudolf och Olof kommer att ropa upp. Ni svarar ju i ordning. Ni kontaktar oss. Ska gå in och testas. Arbetet frågas. Kom. Sen efter det så fick vi lära oss hur man upprättar större antenner. Även karttjänst, man läser kartor effektivt. Så varje gång vi passerar en sån här punkt ska vi då rapportera till en bil då som åker runt. Min viktigaste då jag är en annan sorts signalist. Förbindelse, samma förbindelse mellan tonchefen och de olika grupperna. Och se till då att alla grupper kan bli organiserade och göra ett tonöverfall. Här, pengarna har 0-0 Bertil. En stödsoldat. Jag blev lite fan. Det kommer bli tungt. Så jag, min styrka inte att marscha liksom. Så jag var lite orolig där. Men jag ångrar inte, jag är så jävla nöjd. GGs uppgift är att nedkämpa pansarfordon då. Så en skytt och en ladd. Det är så stort vapen. Så det går mycket snabbare om man är två. Skyttens uppgift är bara att sikta och skjuta. Laddens uppgift öppnar slutstycket. Ladda om. Jag kommer ihåg första gången vi skulle skjuta skarp fullbumpers. Yeah, so this specialization is the equivalent of the Royal Marines anti-tank specialization, where a person would specialize in weapon systems that would have the capability of being armor piercing and obviously taking out, you know, tanks and bigger vehicles and armored vehicles. So it's a real specialist skill set and a fun one as well, because you get to fire all the big weapon systems like that recruits do in there, guys. GG då. Andersson skulle skjuta då. Jag var som ladd. Jag kände hur Andersson började skaka liksom. Han var så jävla darrig i rösten. Så bara, skott kommer. Jag bara, klart bakåt. Jag bara, helvete. Ja, det var en jävla smäll alltså. Ska man kolla fram och bara, träff rätt! Ja, det är...
kommer ju definitivt inte kunna ta en hemställning och påverka våra kamrater som anfaller i gungan i alla fall. Så det måste man tänka på. Ge uppgift att nedhålla. Då är vi nästa. Rapport är inget uppe. 30 sekunder. Gruppchefsutbildningen så fick jag en helt annan bild på alltså just gruppchefsjobbet. Vad det är man gör, hur man leder och liksom alla olika variabler som det är, som går in i ledarskap. Det är inte bara att stå där som en chef och skrika på andra, utan det är så mycket mer där till. Och det är väl just den här liksom positionen som jag kanske är lite rädd för. Sjuka F2 gäller första omgång eld mot stugan, andra omgång eld mot röda huset, eldstöd. Ja. Mot stugan, nedhåll på kommando. Andra omgång mot huset, nedhåll på kommando. M. Ja. Jag kunde inte jättemycket om bil. Yeah, that's a very, very, you know, leadership positions are not easy, guys, and you have to be a certain type of individual to be able to lead men and women in the battle space, and it definitely isn't for everyone. You have to be intelligent first and foremost. Normally, you know, in the Royal Marines, our leaders are normally very, very bright individuals, especially the officers. You know, they all come from a university background, more or less, and even from the, you know, the non-commissioned ranks of corporals and stuff, which are effectively head of the sections. They're really switched on, you know, they're really, really switched on. And the course isn't easy as well to become a corporal in the Royal Marines. It's quite a tough junior command course where you get put through your paces. And he's right in what he says on here, the young recruit. It's not what you initially think. It's there's a lot more variables involved. And those of you who have served in leadership positions who are watching this video now, drop a comment below and let me know how your time in a leadership position was, because it can be a tough thing, guys, all right? Där inom, om jag ska vara ärlig. Men man lärde sig väldigt mycket och den var bra uppbyggd. Att man delade upp dagarna, att halva dagen var liksom teori och sen tillämpade du det i praktiska övningar. Idag har vi lektion på vinschning så att vi kan göra självhjälp då, om vi sätter oss i terrängen så att vi kan vincha upp fordonen och komma ur det. Jag visste inte ens om att det fanns fordon för innan jag kom ut, men när jag kör de här grejerna så njuter man. För mig var ju förutbildningen det självklara valet. Jag har hållit på med fordon sedan jag var 15 och skaffade första moppen och sen skaffade man A-traktor och sen skaffade man bil. Jag gillar den som håller med på med gamla Volvo så jag tycker det är skoj för att det är lätt mekat. Men när man går fram till en splitterskyddad galt så man knappt kan komma in till motorn för att det sitter pansarplåtar runt om hela motordelen, då är det lite annat att pilla med. Varje dag på befattningsutbildningen, det är bra då. När man väl sitter där ute och får köra det här och för skogskörningen då så är det grymt kul. Det är en typ som kör en vanlig bil och att allting är större, den är längre, den är bredare. Här är framåt, genom detta, backa. Nu ska vi den här fordonen som har satt sig i backen där. Vi börjar med att köra fram vår fordon för att säkra det i träd sen. Och då en liten motor eller vad man ska säga som sitter fram med en fordon. När den börjar snurra så drar den andra vajern. Sen den kan dra upp tunga fordon. Yeah, so driving job, quite a responsible job, guys, okay? And although he did say it, you know, it can be quite easy going, it's true. It's a lot easier to drive than be on ground, and it all depends on the person, the individual, and their limitations and their expectations of what they want to do in the military. And here's something to think about. If you don't have vehicles, you're walking very, very long distances, and although it's good for the, you know, physicality, and you can brag that you've done long distances and stuff, and I, as a former Royal Marines commando, know too well that we used to do incredible distances on foot with heavy kit. If there's a vehicle to take you there, then it's half the battle, guys, you know. So it's a very important job, a really important job, in fact. Det är ett lugnare tempo, men de trycker fortfarande in utbildning hela tiden. Och gymmet är bara några meter ifrån, så helt plötsligt så har vi fått ganska mycket ledighet. Börjar bli lite stressad och lite stirrig, bara, vad ska jag nu, vad ska jag nu, vad ska jag nu? Men man lär sig ganska snabbt vad man ska göra. Man lägger sig i sängen, man sätter på lite serier, åker ner till Ica och blir chips och så lite man lökar. Härligt. Ja, livet är jävligt bra alltså. Det är mycket eget ansvar,
Det som skiljer sig nu är att gruppchefen eller Steffen visiterar ställmorgonen. Så det är det som tar sig en runda på morgonen och visiterar ställmorgonen. Plutonchefen underlättar ju hans jobb väldigt mycket att låta ansvaret vara på oss. Att vi ser till att visitera det som han gör varje morgon, eller gjorde varje morgon. Vad fan är det? 4,5-5 månader. Ja, 4,5. Det är idag är det halva utbildningen som gått. Ja, det är halva utbildningen. Ja. Så ja, vi har alltid gjort halva utbildningen då. Typ bara stridspar konstant. Ja. Det är ju skönt nu. Nu är vi inne på vecka 4 på befattningsutbildningen. Och nu har vi precis haft en vecka lov också, så det är skönt att komma tillbaks nu och börja med lite trängkörning. Det är perfekt. Nu på det sista så fick vi köra väldigt mycket trängkörning då. Så vi har kört. Right, okay, so you know what I like about this is the recruits early on are getting specialized and they're getting to see different parts of job roles that they probably wouldn't experience in other militaries, you know. So early on they're becoming quite specialized, and I think that's a good thing, you know. It can be a good thing. I mean, the main differences between this and Royal Marines training, Royal Marines Commando training, what I went through, if you don't know, guys, I'll share with you now. Basic training in the Royal Marines, so that's just literally your basic infantry training, is 32 weeks long, like nine and a bit months long. And that's just the basic element of it. So it's a very, very long basic training. I think it's one of the longest in the world, actually. And then after a couple of years in a fighting company, you will then go and specialise into something. So in the Royal Marines, it can take a long time before you get to a specialisation, a very long time. You know, in my case, it took about 2 years before I specialised. So these young recruits are getting their experience pretty early, which is a good thing. Över stora vattenpölar med gyttja, is och grejer och stora stenar, trädstammar. Ja, det har varit riktigt skoj alltså. Det var väldigt, väldigt nyttigt att se liksom att tar man det successivt och ja, men man kör försiktigt och säkert, så tar man sig fram på de mesta ställena. Det han gör nu är att kontrollera att det inte finns några hårda stenar i vattnet. Använder man den här staven och en ledare som går framför fordonet och gestikulerar och berättar för föraren hur han ska placera däcken. Jag håller på att dirigera min stridsbordskamrat här så han kan komma fram på färdvägen. Ja, jag har lärt mig väldigt mycket nytt. Vad säger jag? Jag har kunnat en del innan, men just om hur motorn funkar och sånt där tycker jag att det är för mycket om. Framförallt ska man köra mycket och lära sig hur det funkar och vilka miljöer. Vi fick ju köra terrängkörning för första gången liksom, i mitt liv. Tycker att terrängkörning eventuellt är någonting jag skulle vilja hålla på med på fritiden. Det är någonting man vill fortsätta med kanske i framtiden. Nu är det bara 3 veckor kvar i befattningsutbildningen. Sen 2 veckor när man samövar i plutonen och skvadronen då. Och sen basketprov. Sen är det en vecka till ledigt. Och sen är det resten av utbildningen i lite nafs. Den sitter precis på kanten i mitten. Så där. Ja. Så sitter det. Om det här är mitten så. So that's driver training, guys. What's my opinion on that? It looks really, really fun, really enjoyable. It looks tough, obviously, because of the nature of the environment. But if you can operate in that environment, you can operate in pretty much any environment, because I don't think it gets as hard as, you know, cold winter warfare. You know, that's a real tough place to operate, guys. And it looks like we're on to the medical train. Be interesting to see how you guys do things. Ska sitta inte här? Nej, men om du kollar det här i mitten, du gick den ju längs med kanten. Då sitter den ju sådär. Mitten går ju över hjärtat. Den sitter mer till vänster. Ja, men den sitter inte här. Ja, du flyttar handen en centimeter. De första veckan fick vi väldigt mycket teoretiskt. Bra saker man lär sig. Det är sånt man har nytta av här nu i SIA, tycker jag. Kan det ändå att man hamnar i en situation där man är rädda nu. Sjukvårdare fiser också väldigt mycket. Då tänker man, men va? De brukar väl bara ta hand om en person. Ja, men det är också sjukvårdens uppgift att personen tar sig från plats innan man. Vi sprang mycket med en person på bord. Testa inte det hemma. Det är inte så kul som det låter. Ja, det är fysiskt liksom. Det känns som att du är en bra sjukvårdare om du har bra kondition. Vårt befäls argument var ju väldigt bra faktiskt. För han sa att vi måste förbereda oss i baskan. Jag tycker det är ganska intressant med kroppen, hur det funkar och skador och så.
Jag har pluggat ett år som sjukgymnast i USA. Det är ju inte ens samma sak riktigt. Jag skulle gå med och testa vad jag gör. Och se om kunna agera lika, fast det var helt slut. I den situationen som vi är så är det ju katastrofblödningar som är det som dödar flest. Liksom. Så tanken är inte att vi ska ha patient så länge utan att vi har dem 10 minuter. Och då ska vi genomföra de livshotande åtgärderna. Jag tyckte den var roligast som att jag är intresserad av sjukvård. Alltså utbildningen vi fick var väldigt bra. Vänta, det här går jättebra. Det går jättebra. Håll utsträck. Så, perfekt. Yeah, it's a very important role indeed. Without team medics and, you know, fully qualified medics within the military, you know, it wouldn't really be a good place to be with all of the potential injuries that one could, you know, be subject to. So it's good to see that young female recruiters went down that route of medical care. You know, you've got to be quite a strong individual to do that. I wasn't a medic in the Royal Marines. I didn't specialise as one, but I was certainly trained to team medic standard. So that's, you know, in every fighting section, you'll need a couple of team medics, so to speak. So I do understand the dynamics of what's required to become one. And I really enjoyed it. I thought it was a real good, satisfying job role. You know, looking after wounded individuals is potentially one of the most respected jobs you could do, you know. Men bra, snyggt. Du lever ju in dig, det gör du. För folk skriker. Det gjorde också ganska verkligt stresserat, kände jag. Spänns på cirka 35. Pulvets 100 radialis. Ni klarar det. Bra. Jag behöver. Du behöver gå. Det är det här vi har tränat för nu i 3 veckor. Dag ut, dag in. Fälten är här! Fältarbetsman. Kan vara allt från att förhindra motståndaren att framrycka på väg genom att fälla träd och spränga själva vägen i sig. Just nu så räknar vi ut krutsturbinens längd. Charm med krutsturbinen att man kan räkna ut hur lång tid man vill ha innan det går till detonation. Det kommer smälla högt och mycket. Jag ska tändas. Det är mycket sprängtjänst. Du kommer lära dig spränga saker. Framförallt mycket teoretiskt att vilka verkan de olika minorna har och hur man kan anpassa den i sin taktik då. Hämta det här! Sådär! Samtliga, bakåt och kom on! Fabmannen i stil förbyggelse. Det är han som bryter ut dörrarna och ser till så att gruppen kan röra sig framåt. Får också en fabbat mest en känsla för att hur dörr ser ut. Får lite fingertoppkänsla för hur man ska bryta upp den. Välkommen till dödens dokument. Här samlas alla som har någon sorts smittande sjukdom som samlas på en plats som inte ska smitta de andra. Det var närmare 40 grader igår. Yeah, so that job role then is probably the equivalent of what the Royal Marines would call an assault engineer. So they're responsible for demolitions and all of the mines and stuff like that. And I don't think it gets any better than that, guys. It's every young lad's dream just to go out, you know, have some fun, blow stuff up in a controlled and professional environment. You know, it doesn't get much better than that for a young person as a career choice. It's pretty cool, you know, and you can go do it in the military. I don't see how why people don't want to do that. For me, it's a no-brainer, and that's why I joined the Royal Marines, you know, to get amongst all of this fun and exciting stuff, because you only live once, right guys, and you know you just got to get amongst it, I think. Get it. Nu kom de här med lite läxa till mig. Det är sjukvård. Just det här handlar om hur man triage sorterar då de olika skadade i olika nivåer. Det har gått bra. Vi har ju haft gering i 3 veckor. Nu är det för första veckan med påspel klart. Det var bra. Det är kul. Man behöver vara 2 för att använda den. En skytt och en ladd. Så någon måste gå bredvid och måtta in ammunitionen. Underställsoldater. De som ska kunna ge ordentligt nedhållande eld med KSP:n. Framförallt då. För att hålla ner fienden medan som andra rör sig till exempel. Har du på band här på. Vi får ett långt band istället för tre. Småband. Idag ska vi ha en samövning med KSB-skyttarna. Gruppförarövning då för oss gruppchefer. Och sen blir ett skytteprov för KSB-skyttar. Här har jag orientering och order från plutonchefen. Detta ska jag översätta till en order som jag ger gruppen. Så att de enkelt ska förstå
vad det är vi ska göra. Hör alla? Ja. Bra. Okay. Rådgivning, manöver, orientering. Fienden består av mindre amfibieförband. Plutonens uppgift. Andra omgång. Another fantastic job roll. It's a one that's close to my heart because I actually was a GBMG gunner, a general purpose machine gunner. It's a heavy weapon, 7.62, and it's just I loved it. It's a fantastic weapon system. It's been around for a long, long time, but it works, and it works really well. It's, it's a bit of a nightmare to carry, but that's why you've got to be fit and strong to be able to do so, and they'll probably only select the fit and strong members to be able to carry out that job role. I'm not the tallest of guys. I'm 5'10" at a push, all right? But I was little and stocky when I was in the Royal Marines, and I used to like weightlifting, so for me it wasn't too bad. It wasn't too bad, but it was still very, very heavy to carry, all of the ammunition and everything as well. But such fun to fire. I'm klar för att besätta eldställningar höger sida linfom. Här är en radio som gör så att jag och min grupp kan ha samband. Eld! Det som är roligast nästan är att man märker att de andra i gruppen har blivit bättre på det de gör. Så blir det ju mycket lättare i och med att de är bättre på det de gör. Du har ju ett övergripande perspektiv över striden och hela eldområdet. Det är hårt och sen lär man sig att fan, det är inte så tufft som man egentligen tror. Och sen blir man bättre på det man gör för tillfället. Bra kommer! 1 000, 2 000, 3 000. Det märks väldigt tydligt att folk har gått in i sina roller. Man har blivit liksom, man har fått sin roll betonad. Och eftersom man har olika roller så kan mer eller mindre varje person vara bäst de själva gör. Men det är också väldigt häftigt att se nu när vi samövar den personen hur koordinerade vi kan bli. 1 000, 2 000, 3 000. Jag är bakom. Hur mer effektiva vi har blivit. Befattningsutbildningen tillsammans, man ju verkligen upplever alla vapensystemen. Right, it's probably already been mentioned in the live chat as we speak, but did anyone else notice the dodgy subtitles then? Hey, that's the one thing that I think everyone, you know, I was worried about getting the subtitles right on this, and then I just went auto-translate. And it's the one thing that I think has brought so many laughs to this series. So it's a true case of turning a negative into a positive. This, the subtitles are great. They make me laugh, you know. But I digress. Getting back onto this then. If you are enjoying this video, please smash that like button, share it with your friends, and subscribe to the channel, guys. Because I'm absolutely loving this series, and I hope you are too. If you are, drop a comment, guys. Hur mycket en GRG smäller när man skjuter den. Sjukvårdstjänst när Noma fick ta och rädda någon. Det var skitkul. Alla hade ju fått liksom sin roll. Vi har nu blivit en grupp som vi då kan lösa ett flera antal uppgifter. Istället för en grupp som vi bara springer upp med vapen och skjuter, så har vi nu blivit en uppgiftslösande grupp. Skjuter du! Jag är lite nervös. Det är fan nervös, men det är fan okej. Vad gör du? Sidin är helt ybertaggad. Jag är taggad. Awesome. Det ska man. Och jag lovat att jag ska försöka vara positiv. Eller försöka, ska vara positiv. Ja, annars blir fan. Annars så kommer jag och Sidin slåss. Sitter du så jävla dåligt? Han ska gå med oss. Överstå. Så det blir spännande. Mm. Ja. Han är chefen över alla här. Chefen. Det är han på som äger allt här. Han är kungen. Han är vår kung. Ja, nej då. Men det är chefen av K3. Det kommer bli dumt liksom du när du innan skitmarschen där. Ja, men det här går på ungefär skit. Sen är vi hemma och gottar oss på. It's nice to see these guys bonding and growing throughout this entire series we saw. At the very beginning,
very nervous recruits who didn't have a clue what was going to happen. A couple of months down the line, look what we got. We got a nearly a finished product, and you know, a massive group of friends who are going to remember each other for the rest of their lives, no matter what paths they take afterwards. It's really nice to see. Oh, look at me. We had a fit of lads. Jag känner att gruppen i sig har tagit ett ytterligare steg framåt. Att alla har ju liksom verkligen fått sin plats på riktigt nu, att du har en uppgift som du ska lösa i gruppen. Man märker att alla, alltså gruppen blir mer helt. Så tidigare så var det bara, men det var det liksom 8 individer som kanske utan att vara ska bina sam. Men nu blir gruppen lite spetsig för nu alla sin grej som de är riktigt bra på. Nej, men jag är förvånad över hur bra stämning det är på plutonen just nu innan provet. Det har inte varit så innan vi ska göra något jobbigt liksom, men nu känns det jäkligt bra. Yeah, I'll just sort my camera out guys while we reflect on that episode. Bear with me. So yeah, another fantastic episode. I'm sure you'll agree on that. You know, at the end there, it made me reflect a little bit on my own career. And, you know, when there comes a time for everyone when they physically have to leave the military and do something else. And for me, that time came only a few years ago. But it doesn't make it any easier being outside of the military. It makes me miss all of my friends. It makes me reflect a lot more on the life that I used to live, you know. I used to wear a green beret. I was a Royal Marines commando, something that I was proud of and still am to this day. And yeah, I'm very envious of those recruits in the infancy and of their careers, so to speak. And they've got all of these friendships that are forming. And it's a very special time of your life, guys. And I remember mine well. And for me, you know, above all else, all the ups and the downs, the military is a fantastic choice for any person, you know. In any part of the world, if it can give you something positive, then yeah, it's a good choice. And it gave me a lot of positives in life. It gave me discipline, it gave me positivity, it gave me the good attitude to always pursue different things and try my very best at it. Yeah, if you've served in the military and you're watching this now, you'll know exactly what I mean, guys. And I'm sure you've been sharing your thoughts on the live chat and in the comments as well. So that's enough of me, I digress again. But yeah, I'm really, really loving this series, guys. It's a wonderful experience for me. I hope it is for you. It's allowing us to grow together, and I'm just so thankful that you guys are tuning in to each and every episode. I really do appreciate you guys. And after, you know, speaking to me on the Discord group and stuff like that, I'm sure you guys would know that I'm genuine as well, you know, when I say that. So thank you to each and every one of you guys. But if you did like the video, please smash that like button, troops. Please subscribe to the channel, press the notifications, join the Discord, the link is in the description. And if you've managed to donate to the channel today to support the channel, then all I can do is say thank you guys. I really do appreciate everyone for supporting the channel. But onwards and upwards, here's to this episode. Thanks for stopping by. I'll see you guys tomorrow for the next episode. Peace.